Jag går upp så snart klockan ringer. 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 Jag blir trött så fort jag ska lära mig något. Jag blir trött så fort jag ska lära mig något. Jag blir trött så fort jag ska lära mig något. Jag blir trött så fort jag ska lära mig något. Jag slutar arbeta så snart jag blivit sextio. Jag slutar arbeta så snart jag blivit 60. Jag slutar arbeta så snart jag blivit 60. Jag slutar arbeta så snart jag blivit 60. När ringer ni? När ringer ni? När ringer ni? När ringer ni? Så snart jag har lite tid. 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 Han ringer, han, han ringer så snart han har lite tid. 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 Hur länge kommer ni att arbeta? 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 Jag kommer att arbeta så länge jag kan. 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 Jag kommer att arbeta så länge jag är frisk. Jag kommer att arbeta så länge jag är frisk. Jag kommer att arbeta så länge jag är frisk. Jag kommer att arbeta så länge jag är frisk. Han ligger i sängen istället för att arbeta. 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 Hon läser tidningen istället för att laga mat. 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 Han sitter på krogen istället för att gå hem. Han sitter på krogen istället för att gå hem. Han sitter på krogen istället för att gå hem. Han sitter på krogen istället för att gå hem. Så vitt jag vet bor han här. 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 Så vitt jag vet är hans fru sjuk. vitt jag vet är hans fru sjuk. vitt jag vet är hans fru sjuk. Så vitt jag vet är hans fru sjuk. Såvitt jag vet är han arbetslös. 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 Jag hade försovit mig annars skulle jag ha varit punktlig. Jag hade försovit mig, annars skulle jag ha varit punktlig. Jag hade försovit mig, annars skulle jag ha varit punktlig. Jag hade försovit mig, annars skulle jag ha varit punktlig. Jag missade bussen, annars skulle jag ha varit punktlig. Jag missade bussen, annars skulle jag ha varit punktlig. Jag missade bussen, annars skulle jag ha varit punktlig. Jag missade bussen, annars skulle jag ha varit punktlig. Jag hittade inte vägen, annars skulle jag ha varit punktlig. Jag hittade inte vägen, annars skulle jag ha varit punktlig. Jag hittade inte vägen, annars skulle jag ha varit punktlig. Jag hittade inte vägen, Annars skulle jag ha varit punktlig